Okej, god kväll allesammans. Per Krossling heter jag. Jag ska prata med er om bolaget Triboron. Triboron är ett svenskt miljöteknikföretag. Ni kanske har talat om lite på sistone här. Och Triboron betyder, eller kommer från två ord egentligen. Tribologi, det vill säga läran om två ytor när de möts. Och boron som betyder bor på engelska. Och vi har utvecklat en teknologi som snabbt kan integreras i olika bränslen. Vi jobbar inom världens största marknad egentligen, eller bransch, olja- och gasbranschen, som producerar enorma mängder raffinerade bränslen. I det här fallet upp till 5 400 miljarder liter. Och den växer fortfarande, denna bransch. Tyvärr så ger detta upphov till stora mängder av olika former av utsläpp, framförallt koldioxid, som påverkar då, eller växthusgaser och andra former av utsläpp. Och det där måste vi hjälpas åt att få bort eller få ner. Våran teknik som kan integreras i bränslen kan ge i snitt ge ungefär 3-5% bränslebesparing. Vilket på en global nivå är väldigt, väldigt stora tal. Men om man bara skulle implementera den typen teknik i bränslen i Sverige, så skulle det motsvara upp till 300 000 färre fordon. Så vad är det vi håller på med? Jo, vi är ett svenskt miljöteknikföretag där vår teknik egentligen påbörjades på 50-60-talet. Man har vetat väldigt länge att om man kan ha bor med i olika bränslen så har det väldigt fina egenskaper. Framförallt så är det friktionssänkande. Och det gör då att det går mindre, till skillnad mot föregående, så vill vi då sänka friktionen och göra att det går mindre energi för en motor att göra arbetet. Och därmed kommer då en bränslebesparing, eller, och konsekvensen av det blir då lägre emissioner. Vi har patenterat teknologin. Vi har en 5-6 patent idag och det är ett antal till på väg i pipelinen. Det är en volymprodukt som är oerhört skalbar. Det är väldigt lätt att göra denna typen av teknologi. Infrastrukturen finns redan överallt i världen. Det betyder att vi behöver inte producera detta till alla, utan vi siktar mest in oss på kommande licensaffärer inom olje- och gasindustrin där de kan göra detta själva. Proof of concept. Vi har spenderat enormt mycket tid på att bevisa att detta fungerar. Vi har hållit på ungefär 15 år nu med en teknologi som började inom racingindustrin. Där tänkte man inte alls på att det kunde bli en global miljöteknik, utan det var en teknik som började för att höja prestandan på racingbilar egentligen. Och som sedan mer vi utvecklade till det här då. Så vi har idag över 10-12 miljoner timmar i fält. Vi har lagt ner väldigt mycket tid på produktutveckling, labbtester och så vidare för att kunna bevisa att detta fungerar. Och bakom oss så har vi ett väldigt industriellt erfaret gäng helt enkelt som kommer ifrån både motorindustri och andra delar som kan det här. Och igen, bakgrunden i 2003 så började vi titta på det här. Och som jag sa då så var det här utvecklat inom racingindustrin för extremprestanda. Men i 2013 så köptes bolaget upp av ett gäng kända industrialister. Och vi skapade egentligen Triboron. Sedan dess har vi jobbat med att verifiera och utveckla teknologin. Dels via egna akademiska egna akademiker, men dels även med externa. Sådana som Ångströms laboratoriet i Uppsala, vi har Chalmers, vi har lite KTH och andra som har varit med. Och det har tagit ett antal år, ungefär i 2017 så tycker vi att vi är färdiga med denna typen av teknologi och nu har börjat adressera marknaden på riktigt. Och där är vi nu. Så sedan 2017 har vi egentligen börjat ta våra första typer av avtal. Och vilka kunder kan det vara som är intresserade av detta? Jo, det är framförallt då transportmarknaden.
det är konsumenter och olje- och gasbolagen. Där man kan integrera den typen av teknologi i sina bränslen då, och kunna sälja till konsumenter. Så vi har tagit ett antal avtal bland annat med Carrier, som ni kanske känner igen, de här blåa bilarna som åker runt i stan. De har ungefär 200 lastbilar idag. De gjorde egna tester först och uppmätte väldigt fina bränslebesparingar. Samma sak med Uppsala kommun. Future Fuels är ett bolag, ett biobränslebolag och en producent som säljer biobränslen nere i Holland och på den europeiska marknaden. De gjorde egna tester och vi tillsammans med dem har nu börjat implementera vår teknologi i deras bränslen som de säljer runt om i Europa och ersatt de additiv som finns, som fanns där tidigare då, med vår miljövänliga teknik, och kunderna då erfar en högre bränslebesparing än vad de hade tidigare. Samma sak med Future to Green som vi nämnde där. Det är också ett holländskt bolag men jobbar framförallt på konsumentsidan. Och jobbar med tvåtakt och andra grejer och säljer konsumenter. Har bara på ett år sedan vi tog det avtalet nu hittat över 60 återförsäljare runt om i Europa som har börjat sälja den här typen av teknologi. Så bränsle... olje- och gasmarknaden är den största marknaden av alla. Men det som har hänt det är att additiven, det vill säga tillsatserna som man sätter till i bränslen idag, den marknaden ökar ännu fortare. Och varför det då? Jo, därför att bränslena förändras över tid. Från början hade vi rena fossila bränslen som innehöll både svavel och bly och andra otrevliga saker. De har vi tagit bort. Och med motorerna i sig själv har inte förändrats. Och nu har det tillkommit biobränslen och andra saker. Det gör att man måste få det här bränslet och efterlikna själva originalet. Och därför växer additivbranschen mycket fortare än vad själva olje- och gasbranschen gör uttaget. Och det är våran bransch. Vår teknologi är också oerhört bakteriehämmande, eller mikrobhämmande som man säger. Varför är det ett problem då? Jo, det är ett problem redan i fossil diesel att man kan få bakterietillväxt med sånt. Och det kostar faktiskt branschen hundratals miljoner eller flera miljarder per år. Alla som lagrar bränsle känner till detta. Och alla som har, eller många som har fritidsbåtar känner till att man kan få det här problemet. Att man lägger upp båten över vintern och ska använda den på sommaren. Om man tar det då för alla som lagrar bränsle, försvarsmakter, kraftindustrin och sådana, flygindustrin, så är det här väldigt, väldigt stora pengar. Om man använder vår teknologi så är sannolikheten för att detta händer mycket, mycket mindre då. Och det här med biobränslen då? Jo, den marknaden ökar extremt fort. I Sverige så är vi väldigt duktiga på det här. Och idag så kan man säga att efterfrågan är större än tillgången. Men i takt med att man introducerar biobränslen så måste man då använda mer och mer olika former av additiv för att det då ska efterlikna originalet så att säga. Och då kan vi hjälpa det. Om man använder vår teknologi så kan man öka inblandningen av biobränslen. Och kombinationen av biobränslen och vår teknologi då kan sänka CO2-utsläppen väldigt, väldigt mycket. Hur är det då med elbilar kontra förbränningsmotorer? Är det inte så att det kommer att köra elbilar runt här imorgon och det kommer att finnas några förbränningsmotorer kvar? Så är det inte riktigt. Elbilar ökar väldigt, väldigt fort ifrån den låga nivå som finns. Om man tittar på någon prognos här så kan man se att kanske 2025 någonstans kanske finns det 35 miljoner elbilar i världen. Och då är det inte rena elbilar vi pratar om framförallt, utan det är då hybrider. Och hybriderna har en förbränningsmotor som också behöver hjälp då. Vår teknologi kan hjälpa till. Men utöver det så finns det ungefär 1,5 miljard andra bilar och fordon som behöver den hjälp med den här typen av teknologi. Samma sak inom kraftindustrin där det också kan göras mycket.
Teknologin som sagt kommer från grundämnet Bohrs egenskaper. Och som jag sa, man har vetat väldigt länge egentligen att Bohr har väldigt bra egenskaper. Men gemensamt med de försök som har gjorts tidigare är att man inte har lyckats hålla Bohr stabilt. Det tycker nämligen om att förena sig med olika saker eller återgå i sin naturliga form. Och det är det som Triboron har knäckt, den nöten. Vi kan alltså hålla Bohr stabilt och blanda in det i vilket bränsle som helst. Och det ger upphov framförallt till en minskad friktion. Och friktionen som vi diskuterar är det som egentligen ger själva bränslebesparingen i första hand. Det har ett antal andra egenskaper som korrosiva, det är antikorrosivt och det är, kan rengöra. Och den här antibakteriella egenskapen som vi pratar om. Det gör att vi kan komplettera eller ersätta totalt många av de delvis giftiga additiven som används idag på marknaden. Vi jobbar inom tre stycken huvudsakliga affärsmodeller. Vi jobbar dels med distribution, det vill säga att det säljs till konsumenter. Den marknaden är ganska liten och kommer alltid vara det. Även för att konsumenten i flesta fall orkar inte helt enkelt stå med en flaska och hälla i sin bil. Även om det sparar rätt mycket pengar och miljö. Man kan tänka sig att om man får 5% bränslebesparing, då är det faktiskt värt 75 öre liten per mil. Det är rätt mycket. Så varför skulle man inte göra det? Jo, det visar att konsumenten orkar inte riktigt göra. Men det finns ändå en marknad för det. Men framförallt så är det ju transportsektorn som har stora behov. Om vi tar den här typen av tal, 3-5% på en stor transportflotta, vare sig det är Sveriges taxibolag eller bussbolag eller något liknande, då blir det väldigt, väldigt stora pengar för dem. Så det finns incitament för dem att göra detta. Dessutom så då minskar de sin egen klimatpåverkan. Men våran stora grej är egentligen det här med licensaffärer. Som jag sa, våra teknologin är väldigt skalbar. Infrastrukturen finns. Det finns egentligen inga brist på de komponenter som man använder. Om man jämför då till exempel med elbilar där det finns brist på litium och kobolt och man måste hämta dem i konstiga länder. Det behöver man inte göra då om man ska göra det här med vår teknologi. Så att vi är då i kontakt och har redan tagit då det första avtalet kan man säga med Future Fuel som vi pratade om som en biobränsleproducent. De är ganska små internationellt sett. Och vi pratar med ett antal av de större bolagen som finns i våran närhet. Men de är också små internationellt sett. Och här är egentligen en presentation av den typen av avtal som vi har tagit nu. Det är de Future Fuels. Där då vi har börjat integrera vår teknologi i biobränslen som säljs i Europa. Och det är bra för alla. Biobränslet i sig självt ger ju en emissionsminskning. Och Triboron ovanpå det ger ännu mer. Future to Green pratar jag också om som är då en paneuropeisk distributör av den här typen av teknologi. Vår finansiella målsättning är att ungefär 3-5 år kunna omsätta ungefär 400 miljoner kronor. Men det är det överstigande 50%. Då kan man ju tycka det är väldigt högt med 50%. Men den typen av licensaffärer som vi gör, eller tänker oss göra nu, det är ju egentligen så nära 100% marginal man kan komma. Så därför får man denna typen av effekt. Och vi räknar med att tillväxten fortsätter efter det. Vilka är det som är med i det här bolaget? Jo, det finns ett antal kända individer. Bland annat Kent Sander som är ordförande i bolaget. Och har en erfarenhet från stora börsbolag. Vi har Thomas Lindskog som kommer från motorbranschen. Carl-Henrik Svanberg och Hans Stråberg är med i bolaget. Några ytterligare kända personer har precis investerat som vi kanske känner till. Som GV Persson och Göran Persson och sådana där. Men vid sidan av det så har vi då mig själv och ett antal. Men framförallt så är det intressant med de här två individerna här nere som kommer ifrån
ifrån branschen, och Knut Skårdalsmo som står längst ner där nere. Det var han som skapade Miles-bränslet som ni kanske känner till, och Statoil. När man åker till Circle K eller Statoil så står det kör på oss och åker ni 2 eller 2,7% längre. Och han gick över till oss efter att han hade fått testa vår teknologi och jämfört det med sitt eget bränsle som han hade skapat. Och då såg han att han kunde få mycket bättre utväxling av teknologin med vår teknologi än motsvarande sin egen. Så det är intressant. Vi har ett antal aktieägare i bolaget. Christian Dahl kanske några känner igen. Det är han som ägde Polestar förut. Volvo Polestar, kommer jag ihåg. Det var ett eget bolag som han sålde till Polestar. Och sen så finns det då ett antal individer bland annat som äger Carl Henrik och Hans Stråberg, rätt stora poster i bolaget. Vi planerar att notera oss nu den 8 april på First North-listan. Och håller på med en emission i samband med det. Teckningsperioden är nu, det vill säga den 14-28 mars. Det finns representanter från oss och från Eminova där ute, om det är någon som vill prata med oss senare i pausen här. Och vi har redan erhållit en stor del av totalemissionen i teckningsåtagande ifrån personer som står nederst på listan. Så kom gärna till oss och prata med oss sen. Så varför ska vi, eller vill vi att ni ska investera i Triboron? Jo, det är ett helsvenskt miljöteknikbolag idag. Med en egen patenterad teknologi. Som jag sa, det är en volymprodukt som är oerhört skalbar. Med bra marginaler. Och det är en bevisat i... Vi har lagt ner mycket, mycket krut på det. Och det gänget som står bakom oss och aktieägare har en väldigt, väldigt bra erfarenhet av detta. Så jag tänkte sluta där och ta några frågor om vi hinner. Ja, det gör vi. Välkommen. Tack, tack. Detta att förbättra utnyttjandet av olika bränslen har så vitt jag minns varit förmål för mycket forskning och utveckling under många, många herrans år hos många. Ja. Varför har man inte lyckats förrän ni kom till? Alltså det här med additiv, det finns i allting, alla bränslen som finns. Det är olika cocktails och alla bolag har sin egen lilla cocktail. Mm. Med framförallt friktionssänkande saker, det kan vara bakteriehämmande som vi pratar om, det kan vara oktanhöjare, acetanhöjare och så vidare. Och det har man hållit på med länge, och världens största bolag idag som håller på med det här, det heter Lubrizol och ägs av Warren Buffett. Han såg det här väldigt tidigt, att just additivbranschen kommer att växa fort. Men det är ingen som har lyckats bemästra grundämnet bor på samma sätt som vi har, även om man har försökt tidigare då. Så att de additiv som finns där, de har inte samma fina egenskap som vi kan tillhandahålla via den här teknologin. Hur kommer det sig att ni kom på detta? Ja, som sagt, redan på 50-60-talet så höll man på att forska i detta långt. Mm. Till och med det skapades till och med så kallade superbränslen. Mm. Med detta i, och man stoppade i det raketbränslen och allt möjligt. Men problemet var just det att man lyckades inte få det hålla sig stabilt speciellt länge. Det funkade så där när det fanns bly och svavel i, för att båret tyckte om att binda med just blyet. Aha. Då funkade det ganska bra. Men efter det så har det gjorts ett antal försök. Och det var likadant när våra första killar var i USA och tittade på det här. Så såg de att det här fungerar verkligen och det här kan man höja prestandan i motor med och så vidare. Så tog de med sig det hem. Men när man tagit med sig hem, då hade samma sak hänt igen. Båret hade fallit i botten och det inte fungerade inte. Så det var därifrån som vi började egentligen göra någonting. Vad är egentligen Triboron? Det är en vätska. Vad är det för vätska? Och sen har ni satt i bår där och sen några hemliga ämnen, eller? Ja, ungefär så. Själva vätskan, man måste lösa upp det här i någonting. Och då använder man framförallt etanol av en väldigt, väldigt fin kvalitet. Som är egentligen i sig självt är ett biobränsle det också. Så ni löser upp det
och sen så häller man ner det i bensintanken helt enkelt. Ja, man blandar ner det i bränslen, precis som vilket additiv som helst. Ja. En tusendel räcker det med för att man ska kunna uppnå den här typen av effekt. Inte mer? Nej. Vad kostar den här vätskan? Det skiljer sig lite, men konsumenten, om vi utgår från den, så kanske de betalar 25-30 öre per liter, någonting sånt. Men får tillbaka då kanske 75 öre per liter. Och per liter, är det per liter bensin? Per liter bensin, ja. Så att det är en marginell tilläggskostnad egentligen. Precis. Så att om du får tillbaka 75 öre besparingen, så kanske du har lagt in nya grejer för 25-30 öre. Så att säga. Det är en ren vinst att köra man. Ja, för alla. Vi har fått en fråga sänd via nätet till oss, och den lyder: vad är det för livslängd på Triborons patent? Ja, de flesta patent vi har, de är ganska färska, och det finns ett antal nya i pipelinen som vi räknar med kommer bli godkända här inom något år eller två. Så att vi har lång livslängd kvar på våra patent. Och det går inte att göra några snarlika produkter, man kommer undan patentet eller... Det kan jag aldrig riktigt svära på, men däremot så säger våra experter som håller på med just immateriella rättigheter att vi har ett gott skydd. Liksom så att, det hoppas jag verkligen inte händer. Ska vi se om det finns några frågor från publiken här? Motorfrågor och sånt, det brukar vara jättespännande och intressant. Än så länge inte någon. Ja. Vilka ska köpa licenserna? Är det bensin- eller dieseltillverkarna? Båda. Det spelar ingen roll om det är för bensin eller diesel eller för biodiesel eller metanol, etanol. Vår teknologi fungerar i alla de typerna av bränsle. Så att så länge det är en bränsleproducent, så är vi intresserade att sälja den typen av teknologi till dem. Men vad har de att tjäna på det? Vad tjänar... Vad tjänar de på att blanda in Triboron? Det innebär att de får sälja mindre volym av sitt ursprungliga diesel eller bensin. Ja, det, så är det ju faktiskt sant. Så den typen av reaktioner har kommit från vissa oljebolag. Men när de tänker efter en liten stund till, så ser de att de faktiskt kan få en teknologi som ingen annan har. Om ni tittar på till exempel Statoil Miles som jag pratade om där förut, så står det kör på mig så kör det 2,7% längre. Det vinner ju de kunder på. Inte bara kunder, utan de vinner även att man kan säga att vi påverkar miljön på ett positivt sätt och så. Så att det finns många intressenter som just vill kunna göra det där bättre. Du, hur fungerar Triboron när du väl har hällt i dig i bensintanken och sen går soppan in i motorn? Hur fungerar det där? Det binder helt enkelt med metallen och lägger sig ett litet skikt som ser ut som en kortlek ungefär. Och det är ju väldigt, väldigt tunt, som några, inte ens en miljontedels av ett hårstrå, så tjockt. Och det är väldigt glatt i den här ledden. Och det gör att friktionen minskar då. Men det tar mycket tryck i den där ledden, vilket gör att det sparar då livslängd på motorn. Så att slitaget minskar på de här delarna med kanske 70-90%. Så det är två effekter, alltså den minskar friktionen i själva motorn, kolven som går upp och ner. Mm. Den friktion minskar. Dessutom innebär det den minskningen att motorn kommer att hålla mycket längre. Mycket längre. Så att underhållskostnader för sådana som är intresserade av sånt minskar ju då på de här rörliga delarna som det kommer åt. Det är bränslepumpen, det är kolvar och så vidare då. Där det här kommer åt att binda helt enkelt. Kommer det att bli så att man tankar i framtiden bensin med Triboron i? Absolut. Absolut. Det är det som är målsättningen med den här typen av licensaffärer. Det är att konsumenterna ska kunna få det direkt när de köper sin bensin eller sitt drivmedel, vad det än må vara, i pump. Och de här carriers som jag berättade om precis, de har ju börjat med att alla chaufförerna fick stå med flaskor och hälla i sina bilar, och de uppnådde då egna besparingar, tycker de, på ungefär 10%, vilket är mycket på deras flotta givetvis. Men det är samtidigt jobb att göra. Nu har vi kommit så långt så att nu häller vi det här direkt i deras depåer där de tankar helt enkelt. Och nästa steg är ju att bränslebolaget gör det själv. Betyder det här att det blir en sån där ketchup-effekt? Helt plötsligt så sprider sig från carrier
till alla möjliga andra lastbilsföretag. För tusan, pröva, här går det att tjäna pengar. Man beordras att använda det här. Och det blir en total explosion med en enorm omsättningsökning på kort tid. Ja, det hoppas vi på, just den typen av effekt. Och vi är väl i kontakt med över 80 transportbolag större i Norden idag. Vilket kanske skulle ge oss en omsättning på över 1 miljard bara där. Om den där hände som du sa precis. Men varför hoppar man inte omedelbart på det här? Vad är man rädd för? Det är ju en konservativ bransch. Ja. Det finns det där som en nämnde precis nu. Mm. Varför ska jag göra det här? Då får jag inte sälja lika mycket bränsle. Det finns också, och givetvis, ska vi säga, att man är rädd för helt enkelt att någonting kan hända. Så även om vi har bevisat det här genom många timmar i fält, vi har garantier och så vidare, så måste man ändå ompröva det här lite med varje bolag som vill är intresserade av att göra det här. Så det kan ta lite tid innan implementeringen kommer, för att du måste ändå göra om vissa av de här testerna tillsammans med dem. Har man testat det här så många år så man kan säga att i 5 år har det utan tvekan fungerat? Det är inga nya typer av slitage på motorn eller andra effekter som är oroade. Det är inga utsläpp av miljökaraktär som gör att myndigheterna kan förbjuda det hela med mera. Ja, det har vi gjort. Som sagt, vi har över 10-12 miljoner timmar i fält nu med olika fordon. Och det är allt från små tvåtaktare till jättestora maskiner som har gått. Och det finns inga sådana negativa aspekter som har kommit fram under den tiden. Och dessutom har vi gjort stora stresstester, det vill säga att man kan överdosera. Hur många gånger kan du överdosera innan det blir fel? Och vi har provat med över 10 gånger, det händer ingenting där heller. Och man kan inte heller se någonting i emissionssystemen, i katalysator och sådana saker. Du antydde att den vanliga bilparken, personbilar och lastbilar, det är en stor grupp, men det finns en massa andra som utnyttjar bensin- och dieselmotorer. Ja. Kan du säga lite mer om det? Ja, marina sidan till exempel är ju enorm. Ja. Där är det kanske inte alltid det mest intressanta att det sparar någon procent bränsle hit och dit, utan den här mikrobsaken, aspekten vi pratar om nu, den är väldigt, väldigt ett stort problem inom marina sidan. Sen kraftindustrin, de lagrar enormt mycket bränsle. Och de får den här typen av problem då. Så kan man ha teknologin ifrån början, ja då minskar sannolikheten. Det kanske inte händer alls att du får den här typen av problem då, så småningom. Så förutom besparing så dödar du bakterier? Ja, håller undan dem så att säga. Om du har det från början, då uppstår ju inte problemet. Nej. Om du har problemet, det man gör idag, det är att man använder olika typer av gifter. Mm. Häller man i det, då dör alla bakterier, så ramlar de till botten och så måste man ta hand om det här. Ofta kan du inte köra på bränslet överhuvudtaget efter att ha gjort det, utan du måste destruera det. Det problemet har bland annat Försvarsmakten. De lagrar ju i berg och i cisterner och sådär. Så att om man nu istället kunde använda denna teknologi så skulle ju bränslet kunna användas direkt då, så att säga. Skulle du vilja rubricera Triborons produkt som en sensationell produkt med enorma framtidsmöjligheter? Absolut. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Tack så bra. Tack så bra. Tack.